Exakt. Sen är det ju background och sånt, men det skriver jag nog på Word-dokument som jag håller på Ja, med. det är lite tight där kanske. Exakt. Och sen har jag även dragit fram regelboken, character creation är jag inne på. Ja, den har Så jag jag med. tänkte man följer väl. Ja. Ska jag visa klanerna, men jag kör väl vad heter det? Ventru. Ja, fan vad coolt. Jag funderade ju på, för jag hittade ju någon länk jag skickade. Jag ska kolla den. Men jag funderar på, det kanske är bättre att ta kranarna som står i boken. Ja, det är inte För jag samma ändå tror det. som hela. Nej, det är inte samma. Är det inte. Så jag tror att det är bättre. Men Venture är med i boken så. Okej, ja. För här är det ju La Sombra med och Banu Hakim och de står inte med i boken. Så jag tror det är bäst att hålla sig till boken. Ja, den var enklast. Men sen om någon väldigt gärna vill så kan de ju få köra en som Ja. inte är med. Ja, men nej, för det tror jag blir bra. Ja. Ja, vad roligt, Magnus. Ja, det ska bli svinkul att göra. Skönt och kul att vara en spelare och inte Ja. GM. Det ska komma bli Det awesome. är roligt. Ja. Det är jätteroligt. Ja. Vart var det? Här, character creation. Ja, 130, ja 5 eller vad fan det var. Ja. Men så står det ju, vänta. Set character creation, setting your game. Ja, så här show don't tell. Skit vill jag ju. För jag antar att jag kommer väl avslöja mycket nu när jag gör min grej. Ja, du får göra hur du vill. Men det är klart, det kanske jag kan. Ja. Jag vet inte, jag behöver ju inte vara med heller. Jo, Om dig du gör vill hålla. ingenting. Det är nog Nej. lite för de andra spelarna, men Ja. det är inte säkert de kollar på det här. Men ja, det skiter jag i sådana fall. Ja. Character creation summary, core concept. What was your character's name in life? Jag funderar på att vara en tysk Ja. studerande. Ja, vart? Ja, jag vet ju riktigt inte vart det ska utspela sig, men Nej. universitet Ja. tänkte jag. Det låter ju Men skitbra. vad fan ska han heta på riktigt? Hans. Ja. Aha, så känns ju väldigt bra. Tysk. Hans. Hans Dirkschneider. Ja, Dick Snyder, sa du det? Ja. Det ska han heta. Fast det är Dick, det är CH. Ja. Snyder. Dick Schneider. Fast EJD, är inte det typ holländskt? Det kanske det är. Men Dick Schneider, IDER, är det? Jag tänkte så här, jag skickar i Discord. Jag vet inte. Jo! Lätt! DCHS. Vänta. SCH. Det blir lite krångligt, men Snyder. Hans Dick Schneider. Perfekt! Svinbra. Ja. Född. Det utspelar sig ja, i nutid, eller? Ja, jag tänkte det. Jag tänkte idag, men modern tid i alla fall. Ja. Så jag tänkte, jag tror eftersom jag har sagt nutid så håller jag mig till det. Men jag hade Ja. lite funderat på att typ köra 90-tal eller något också. Oh, ja. Som är liksom ganska modernt, men ändå, du vet, datorerna var nytt och så här. Ja. Men jag tror jag håller oss till nutid den här gången. Men då kan jag, ja, men då kan vi ju Eller vad tycker du? ja, det Vad spelar ingen skulle roll, du? men i sådana fall då skriver jag inte vilket år han är född. I sådana fall då skriver jag bara vart han föddes. Ja, men Föddes det kanske är i bra. jag vill inte ha typ så här Berlin.
Det, man har Nej, ju... något lite ovanligare kanske. Exakt. Typ, shit, vad finns det för städer? Typ Bayern, eller... Ja, München Ja, ligger ju i Bayern. München. Bayern, ja. Ja. Nu tänkte jag på... Och Föddes i... här står det huvudstad och största stad i delstaten Bayern i södra Tyskland. Det är ju perfekt. Hans... Odick Schneider föddes i München. Och eftersom jag skulle vara... Fast det... Åh. För att jag tänkte att han ska vara rätt så... Nej, man kanske ska... Core concept. What was your character's name in life? What did they do? Ja, han. Men Ja. de menar väl han. Ja. Han... För han, jag tänkte han kan ju vara, även om det utspelar sig inte i Tyskland antar jag, men han kan även vara så här, ja. För han är ju, han ska vara typ runt 25. Ja. 25 år gammal och studerande på universitet. Då spelar det ingen roll vart det utspelar sig, för då kan ju vara, ja, Ja, no, flyttat dit. så utbytesstudent eller Exakt, flyttat, ja. exakt. Oj, Och du. where and when were they embraced? Och det är väl törnad antar jag. Så, Jajamän. och det ska ju han, det ska ju vara en lärare. Oh, på universitetet, ser Exakt. Han jag. Ja. blev, fan vad kul att hålla på och hitta på. Han Ja, blev det är embraced jätteroligt. på universitet. Av en lärare. Och han, de har ju en refined palate. Och Ja. det ska ju vara, han ska ju hålla sig till morsor. Ja. Tänkte PK bra. Ja. Den ska ju vara, den kanske ska vara ännu smalare. Ja, alltså det kanske. Snygga. Ja. Fy fan vad sexistiskt, men ja, whatever, det är Ja. rollspel. Nej, men jag för mig är det helt fint. Jag Av en tror det är lä... för de andra också. Ja, och då jag tänkte att de ska ha haft liksom så här litet förhållande. Sexuellt, givetvis. Åh, vad kul! Nej, men jag tycker det passar jättebra. och sen, för hon ska ju ha varit en. Och jag tänker att hon är en Ventru. Så att han blir det. Ja, det låter De jättebra. haft ett Oh, nice det här. Lärare Exakt. och elev. Exakt. Relation. Enbart sexuellt. Ja. Ja. Och de har haft förhållande. Varför gjorde hon det? Det kanske. Ja. Embraceade han eller embraceade han för att hon ville visa makten kanske? Ja, absolut. Då kanske hon liksom fick ju någon slags ännu mer makt över Exakt, exakt. honom. Han... Och de är ju lite så här, speciellt Venture tror jag. Ja. Where and when were they embraced? Han blev förvandlad. Han ska vara rätt ung, eller så här, ja. Ny. Vad kan det vara? Bara några månader. Ja. Han blev förvandlad. Sån här fledgling Exakt. som de kallas. Vampyr i endast Ja, vad what coolt. is their name now?
Jaha, man har olika namn. Jag tycker att det där kan vi ju, om man vill ha samma namn bara. Jag Dick tycker inte vi Schneider är behöver. svårslaget alltså. Ja. Write your Annars. character's name on the relationship map. Är det någon man har? Eller det är kanske man gör själv bara. Eller Ja, det är finns som, det jag på vet. character? Nej, jag tror inte det. Eller, jag har den ju uppe Nej. någonstans. Vart har jag den? Här? Nej, de har, jag läste, de har gjort det som, ja, men tänk, om du vet vad en mindmap är typ. Ja. Typ Ah. så. Ja, det kan man ju Och sen på ett rita. papper eller paint och så streck emellan och sen typ ett ord till den personen och så. Ja. Och det där tycker jag också vi kan köra lite vad vi själva till sin egen karaktär, hur mycket eller hur lite man vill. Ja. Men jag tror det kan vara bra att ha den. Det fanns ju, jag ska se om jag kan hitta exempelbild. Men det kan vi också vänta med. Vad heter det? Relationship map. Ja, relationship map, exakt. Relationship map. Jag kan ju skicka så här på Discord-sökningen så kommer det upp lite olika exempel. Och den där som det Ah, står okej. Lonely Nights på, den bilden är med i boken någonstans. Ja, där relationship maps. Och vissa är ju Okej. väldigt invecklade. Holy shit. Men jag antar att man börjar väl med sitt eget namn. Ja. Och sen utökar man ju mer man spelar. Ja, exakt. Exakt. Ja, därefter sen står det Clan and Sire, pick your clan och sen your character Sire on the relationship map. Så man kan skriva sig själv och sen typ ett Ah. streck till din Sire, den som gjorde, turna dig. Ja. Jag kanske ska skriva lite på. Men du kan ju göra som du vill, du kan ju göra det i text om du hellre föredrar det. Klart jag Eller kan en skriva. bild liksom. Ja. Men okej. Nej, men nu skriver jag på character sheeten. Stavar jag rätt? The clan. Ja, oh, det går ju till och med att picka, det behöver man inte skriva. Ventru. Ja, fan Pick vad your coolt. clan, write your character sire. Ja, oh, just ja. Ja, oh, det gör vi sen. Take one attribute at 4, 3 attributes at 3, 4 attributes at 2, 1 attribute at 1. Ja. Okej, okay, det är attributes här då. Strength, dexterity, stamina, karisma, manipulation, composure, intelligent wits. Resolve. Ja, jag är inte helt säker på vissa. Dex och strength och stamina vet jag ju. Ja, det är ju Karisma, karisma är ju manipulation us. typ. Manipulation kan man ju se som kanske lite som karisma, fast mera ja, manipulerande. Ja. Karisma kanske mera utåtriktad och så. Composure, jag läste om det nyss, men jag kommer inte riktigt ihåg. Jag ska kolla om jag kan hitta dem. Men vad vill jag vara bäst på? Ja. Och Ventures, var inte de... De är ju karismatiska. Intelligenta kanske. Ventures are unafraid to take charge. They will power and force the will on those they judge inferior either in blood or in class Ventures.
And dominate, which allows them to control the action of others like the puppet masters they want to be. Det måste vara manipulation så. Ja, eller om det är en sån här disciplin kanske. Som är typ som powers. Ja. Jag vet inte. Jag hittar ju inte riktigt nu. Skulle vilja se vad det står. Attribute. Här hittar jag kan kopiera texten. Ja. Det tror jag, för det var mitt i ett dokument. Jaha, hur blev det där då? Blev det en automatisk fil eller? Jag vet inte riktigt. Eller? Expand. Ja, det blev inte så bra kanske. Annars kan jag skicka länken kanske. Får du typ söka på attributs. Ja. Och gå ner några tills du kommer till rubriken. Där står det lite sammanfattat. Där attributes. Strength. Ja, oh, det kan man ju. Dexterity is used for sneaking around. Ja, oh, det ska jag inte ha högt. Stamina is fairly is used to engage in some sort of physical activity. Vad kan det vara för physical activity, tror jag? Det måste jag ha högt i. Ja, har fått av erfarenheten med det där och det innan. Exakt. Charisma. Vampire is usually very social, although manipulation. Composure, its role to resist frenzy. Fast jag, det vill jag inte högt i, för jag vill ju inte än. Ja. Intelligence. Wits is the passive perception stat. It's used to notice things when you aren't actually searching for them. Ah, bara inte heller. That includes noticing physical things out there, but also noticing social cues. It's also lite så här uppmärksam kanske. Ja. Resolve is the mental resistance. It will get rolled all the time in resisting discipline use. It's role to resist frenzy. Jag vill inte. It's also that it gets rolled anytime your character is actively looking for something. Det är svårt. Ja, men en på fyra. Ja. Fan, ska det vara. För jag tänker att han ska vara lite. Han ska vara lite. Jävligt dryg, halvond. Men Ja. innerst inne så är han halvgod. Ja. Men då Men det är kanske. roligt. Ja, men det är, om man ska ha karisma eller manipulation på fyra. Då skulle Det jag. skulle passa väldigt bra, någon av dem. Men det är frågan. För du har ju tre som du får sätta tre i också. Ja, det är sant. Så att det inte är så noga kanske. Men man vill ju ändå ha en högsta. Där den passar bäst. Exakt. Karisma 4 tar jag. Fan vad nice. Ja, då gör man så kanske. Och Jag sen tycker det passar Venture väldigt bra. ja, jag tänker det. Sen 3 på 3. Ja, manipulation måste ju vara den ena. Och Ja, sen nice. jaha, okej. Okay. Varför går inte den att kryssa i? Undrar om det är något fel.
på dokumentet kanske, att den räknar fel eller något. För du tog 4 på karisma Ja, och sen går och det till sen så. 3 manipulation. Och sen Okej, nu går det inte att... Vad fan, men om jag uppdaterar den då? Ja, då försvann allt. Ja. jaha. Jag kan ju fylla i samma som du gör så har vi en backup kanske Ja, ifall det händer något. karisma 4. Så. Venture. Manipulation 3. Ja. Ska jag vara 2 till på 3? Intelligens måste jag ha 3 i. 3, ja det passar ju bra, typ student kanske och Ja, exakt. bakgrunden. Och en till. Det är ju stamina 3. Ja. Och four attributes 1-2. Mm. En på en. Men de, Ja. vad fan var... Vad, ska vi se. Wits is... Ja, den måste jag hitta ett. Lite så här uppmärksamhet tror jag Ja, ungefär att exakt. märka grejer när man inte letar och även socialt stod det att Ja. märka grejer i samtal och så. Men då tar jag 2 strength, 2 dexterity. Ska jag Ja. 1 i composure så. Ett composure och sen blir det ju 2 wits, 2 resolve. Ja. Och då kunde man fylla i health equal stamina plus 3. Stamina har jag 3 så det är 6 health då. Ja. Hur fyller man i? Är det, kryssar man i en per ruta tro eller? Jag skulle tro det. Ja. Ska vi se. Willpower, composure plus Resolve. Det är ju inte superbra. 3. 3. Humanity står inte riktigt hur man... Det kanske står sen. Ja. Skills. Pick one skill distribution. Jack of all trades. One skill at 3. 8 skills at 2. 10 skills at 1. Balanced. 3 skills at 3. 5 skills at 2. 7 skills at 1. Specialist. 1 skill at 4. 3. Ja. Ja, man får välja en typ av Ja, exakt. fördelning Ja, alltså. ja. Men måste man kolla vad skillsen gör. Här, skills, det stod ju efteråt. Athletics. Det fattar man typ på det. Jag tror att den här länken jag skickade, jag ska spara den så kan jag skicka till de andra med. Ja. Det var rätt så bra tyckte jag. Det finns säkert i boken med, men nu är vi ju här på Character Creation. Det är lite jobbigt att bläddra runt. Ja. Jag börjar med att skicka den i gruppen.
fanns finns det mer? Nej. Balance, 3 skills, 3 5 skills. Men om jag ska ta specialist, 1 skill, 1 4. 3 skills, 1 3, 3 2 3 på 1. Ska man ta intimidation på 4? Det är svårt. Persuasion finns ju också. Ja, jävlar. Det ska jag ju fan ha. Ja. Det ska jag ha på 4. Nice, nice. Så var det 3 på 3. Då tar jag... survival ska jag ta det. Det survival 3. Academics 3. Då har jag en kvar på 3. Ja. Ska det vara intimidation? Jag tog intimidation. Sen har jag 3 på 2. Survival och intimidation 3, sa du. Ja, och academics. Ja, ja. Och sen 3 på 2. Technology 2. Athletics 2. Melee 2. Och sen var det 3 på 1. Ja. Etikett. Bara för det låter coolt. Ja. Awareness 1. Streetwise 1 tar vi. Ja. Nice. Så då är sen stod det ju add free specialties to academics, craft, performance and science skills. Jag vet inte riktigt vad som menar. Whatever there. Three specialties to academics, craft, performance and science skills. Take one more free specialty. Specialty. Jag vet inte fasen. Vadå? Det känns ju konstigt att ska alla få det. Ja, eller är det just specialist som får jag fattar inte. Free special. Ja, att det fortsätter under där. Ja. Jag har faktiskt ingen aning. Academics. Free special. Jag har ju bara 4. Kan vi kolla sen. Men det står här if you have a dot in science, academics, craft or performance, you get a specialty in them. Jaha. You get one additional to put whenever
wherever you want that you have a skill point in. Ja, och man får också från Predator type sen. Det här ska stå i skillsektionen. Jag kan ju kolla där om jag kan hitta den. Så länge, det tar lite tid där. Core traits. Skills 159. Oj. Här står det någonting. Här står det med på sidan 152 i boken. Då står det lite om skillsen. Det kanske inte. Och disciplines. Ah, ja, men... Predator styles och sånt där. Specialties. Jag måste jag kolla här. Athletics. Aha, jag tror jag fattar här. Alltså, om vi säger att du har om vi säger performance som skill, då kan du ha specialty typ gitarr. Ah, okej. Okay. Typ inriktning. Ja, och det står ju lite på eftersida 159 eller på 160 tror jag det börjar. Då står det ju alla skills och exempel på specialities. Ah, okej. Okay. Som till exempel drive finns speciality evasion, motorcycle, street racing, stunts. Trucks. Ah. Jag ska kolla. Men okej, okay, academics. Ja. Social skills. Men vart skriver man upp specialties någonstans? Ja, det borde ju finnas en ruta, tycker man. Mental skills, academics. Det är på sidan 168. Ja, man kan skriva, ja, man kan skriva, ja, bredvid bara. Ja. På academics står det exempel. Arkitektur, English, literature, history of art, philosophy, research, teaching. Så det kan man ju säkert hitta på en egen också om man vill. Jag tror det är exempel. Eller fast skulle jag tro. Ska han studera? Det måste ju ha något fint. Han ska komma från en väldigt fin och sträng familj. Mm. Säkert gått på så här välkänt universitet. Ja. Vad fan kan man typ historia. Ja. Det kan ju vara specialitet. Mm. Och jag är inte säker på reglerna sen när man spelar, men då kan du säkert använda det i olika tillfällen. Ja. Och få säkert högre chans på om det är något historiskt, säger vi. Ja. Skulle jag tro i alla fall. Ja. Jag tror jag kör, eller ska jag köra arkitektur? Nej, historia då, historia. Ja, kul. Craft, då har jag ju typ noll i. Mm. Performance har jag också noll i. Science. Jag tänkte jag hoppar där så länge. Men sen får jag ta en gratis. Fanns det exempel på specialities? Sorry. Vilken sida står ja, på? Det är 160. Eller 159. Börjar det väl på. Och jag läser just nu där på 159 om skill specialities också.
Det står i en ruta i mitten. Each skill includes sample specialties, but the list is not exhaustive. Ja, det är det att vi kan hitta på egna specialties, ja. Då tänkte jag. Man kan ha flera specialiteter i en skill, står det, Ja, men okej. ofta bara så många dots du har i den skillen, står det. Ja, det står också att academics, då får du en automatic speciality. Okej. Och så står det characters receive one free speciality during character creation to apply to any skill. And then one more free determined by your predator type. Och sen får du ju en för att du har academics då. Ja. Och sen kan man köpa fler med experience sen, står det. Coolt. Ja. Men Så du har alltså academics en. Och sen har du en till för som du får gratis då. Och sen när du väljer predator type sen. Om man nu gör det. Jag vet inte om man måste göra det. nej. Men två till att börja med i alla fall. Och du kan ju ta båda inom Academics om du vill. Eller sprida ut det. Jag håller på och läser Intimidation. Ja. Is the power to bully, coerce, threaten and strong arm your way to social victory. Det gillar jag. Ja, Vampires fan vad nice. rely on intimidation, do not hesitate to crush the wits and occasionally the finger bones of their foes. Jag måste bara svara snabbt här, det ringer. Ja. Yeah. You can cut a scathing insult effect. You can push your way around most humans without difficulty. Your swagger and your cruel behavior have earned you your reputation. Your past mere physical threats. Even fellow kindred may step back if you step up. Oh, snap. Ja, så där, det var Theo. Ja. Jag sa att jag ringer upp senare. Ja.
Då pickar extortion på intimidation. Så Oj, nu kan jag ut... utpressning. Jajamän, hyvan. Fan vad nice. Ja. Men sen fick man välja mer, sa du. Craft och det. Om du har Ja, man var tvungen. Okej. krav, Ja. Nej, det har jag. då får man det. Ja. Men academics har du, va? Ja, det var history. Ja, och så får du en gratis och det var extortion på Ja. intimidation. Ja. Ja, och sen om vi kommer så att vi väljer en predator type eller att du väljer en predator type, då får du också en gratis specialitet inom det. Och det Okej. vet jag inte riktigt. Det, vi får se när vi kommer dit, tror Ja. Men då är specialty klart. Då är jag. det discipline. Choose two of your clan discipline. Put two dots in one and one dot in the other. Okej, det var väl typ på samma ställe. Nu hoppar jag tillbaka. Stod det inte... Eller vart fan såg jag det någonstans? Ja. Eller var det på... Här, det var på det här du skickade mechanics och det. Jag tror dominate fortitude och presence. Alltså jag undrar om det här är rätt. Vampire Masquerade. Eller är det en gammal här? Jag får nog kolla boken. Hittar du i boken? Nej, inte i boken. Det är den där jag skickade förut kanske. Ja, Jag mechanics. kikar lite i boken om jag kan hitta under tiden. Disciplines, va? Ja. Finns det Jag något... måste lära mig. Jag tror att om jag lär mig det här programmet lite, det är väl inte så svårt. Då tror jag man kan lägga in typ snabb sidor Ja. som man bara klickar. Men jag vet inte riktigt hur man gör. Vad fan, borde inte... Jo, här, det står på 100, vad blir det? 152 i boken. Summary-grejen. Ja, Står det. Each clan has 152. i boken. Det är typ Ja. 154 på PDL. Each clan has three clan discipline, list of the brief. Ventru, there is red blue bloods in force ration. De är... Ja, exakt. Dominate fortitude press. Så skulle jag välja två av dem, va? Ja, och du skulle ha två i en och en i en eller något. Jag Exakt, ja. kommer inte ihåg. Då ska jag se disciplines. Dominate. Mind control practice through one's piercing gaze. Sen ska jag lätt ha två på. Fan vad coolt. Ja, det dominate. Ja, dominate tar jag två. Och sen den andra. Fortitude, unearthly toughness, even to the point of resistance. Fire and sunlight. Det lät ju dock pog. Det är ju för jävla coolt. Ja. De dör ju annars av det. Jag läste tidigare i boken att även indirect sunlight kan ge så här tredje gradens brännskador. Wow. Ja, så det är väldigt känsligt. Så det är ju otroligt starkt att ha en sån ifall det skulle vara någon, Ja. något på dagtid någon gång. Tar vi fortitude och en på den. Då var det klart. Fan var det? Vilken sida var det? 135. Disciplines har gjort. For K Kative characters, choose any two disciplines. Put two dots. Ja, det har gjort. Thin blood care, have no blah, blah. Predator, pick your predator type. Page Ja. 175. Oj, vad fan händer? Predator types. Alley cat. A combative assault feeder. You stalk, overpower and drink from whoever you can. Nej, det ska jag inte.
Vänta, vart skriver man det? Predator. Där, Predator. Bagger, you steal, buy or otherwise procure cold blood rather than hunt to die on the black market. Nej, för fan. Blood leech, you drink from other vampires. Nej, det ska jag inte göra. Cleaver, you feed covertly from your or someone's mortal family and friends. Nah. Consensualist, you never feed against your will. Nej, för fan. Farmer, you only feed from animals. Nej. You are a celebrity among mortals or else you run a cult, a church or something similar. You feed from your fans or worshippers who treat you as a deity. Fanns kanske ingen som var så här uppenbar. Osiris. Ja. You rely on your familiarity with a certain subculture and a well-crafted pulse. Feeding on an exclusive subculture believes... Ah. Siren, you feel almost exclusively during or while feigning sex. Huh. Huh. And you rely on discipline, seduction skills or... Or the unquenchable. Tack, jag tror det är det. Of others to conceal your carnivorous nature. You have mastered the art of the one night stand. Oh, pog. Det där är ju rätt så bra skulle jag säga. The sex club scene like a dark star. You think of yourself as a sexy beast. Där är jag lätt då. Det där är ju så jävla bra. Där Predator, Siren. Nej, det står inte med som... What? Jo, där längst ner. Det... Längst ner, ja. Add a specialty, persuasion, seduction or subterfuge. Seduction. Persuasion har ju 4 i. Så där lär jag lätt att ta sådär. Fy fan, holy shit. Ja, fy fan vad nice. Så knulla allt som rör sig. And then suck them dry. Pog, gain one dot of fortitude or presence. Fortitude har jag... Jag hittar inte ens. Jo, det är ju... Attribute. Nej. Ja, där. Ja, fortitude. Exakt. Gain one dot... Or då tar vi fortitude. Då tar vi 2 där då. Gain the looks merit. Beautiful. Men vad är fan är det här då? Merit. Beautiful. Looks merit. Beautiful, där ja. Merits är på sidan 2. I under backgrounds Looks beautiful. Det var ju bra. Gain the enemy flaw. A spurned lover or jealous partner. Ha. Det är något ex kanske. Ja. Som inte gillar dig eller något. Eller någon du har varit med. Eller har förhållande med. Som är svartsjuk. Ja. Ja, det finns de 2 att välja på, eller? Aspern, lover eller jealous partner. Ja, då är jag med. Ja. Fan vad coolt, Maja. Vart hittar man dem? Jag fattar inte. Enemy flaw. Ja, det är flaw jag hittar med. Flaw. Enemy. Finns det? Nej. Äh.
Ja, det vet du fan. Enemy Flaw. Aspern Lover och Jealous Det Partner. finns ju inga av de alternativen. Nej. Men det är väl bara, det går väl att skriva, gör det inte det? Jag tror... Jo, det gör det. Ja. Det är väl Gör bara att det, ja. skriva på raden. Okej. Vad med som är spurned lover? Jag tror det är någon... Ja, jag vet inte riktigt. Det som inte tycker om dig, tror jag. Det som har något sånt förakt. Ja, spurn vrede. Ja, okej, ja. Här står det "Spurn is to reject someone with contempt. An example of spurn is when someone asks you out on a date and you are very rude when you decline." Lätt jag, holy shit. Ja. Spurned lover skriver jag då Det på passar ju Fuse. skitbra. Då är väl den klar, va? Ja. Ska se. Apply any social advantages or flaws. Det har jag gjort. Sen spend 7 points on advantages and take 2 points of flaws in addition to the ones you gained from predator type. Spends Och advantage. det stod efter predator type, alltså 170 någonting. Advantages, sidan 179 i PDF-en. I boken alltså. Ja. Och 7 poäng ska du sätta ut. Exakt. Och då får jag välja liksom på merits. För då fick jag lägga till nya också, eller hur? Ja, det tror jag. Jag tror inte att det var... In addition to vampire inhumans, characters have many possible when they start play from Tusk. Men vad då till background? Vad finns det? Allies, enemies. Allies. så jävla mycket här. Jag antar att... Men vad Kanske innebär? känner någon högt uppsatt någonstans eller sådär som... Ja, det lär ju vara min lärare. Men vad innebär det att ha mer stats på allies? Jag vet inte faktiskt. Jag ska kolla här. Advantages. För backgrounds har... Allies. Stämmer det här med boken? Merits. Vad står det här då? Det står ju inget sånt där. Eller? Jo, där under står det merits. Men advantages är backgrounds, merits och flaws, verkar det som. Och merits. Vilken är först? Background. Merits är först i boken. Exakt. Merits describe advantages and gifts inherent to the character, physical, mental and social. Linguistics. Men om jag tar någon mer merit, då finns det bonding. Linguist. Lux. Beautiful stunning. Jag tror du hade ju redan beautiful, va? Ja, it looks beautiful.
Och sen substance dupe. Är det bra? Flaw. Ja, där står det high functioning ad. Men det var 7 poäng. Ja. Och sen 2 flaws, eller? Så jag Exakt. antar att man delar upp de där 7 i backgrounds och merits, antar jag väl. Ja. Vad man nu vill. Men då tar jag bara 3 på allies. Oj. Ja. Och sen 4 på looks beautiful. Så Ja. kör jag dem. Var det merit? Exakt. Looks. Ja. Och Varför sen står det 4 där? ja, och sen Spurn Lover tar vi väl 2 då. Ja. Oj. Nej, nu hängde det sig. Ska vi se, Predator Tide, spend, det har vi gjort. Spend 7 points on take 2 points initiation, det har vi gjort. Convictions and touchstones. Select 1 to 3 convictions. Page 172. Och vart står det på? Där, Convictions, touchstone. beliefs. Ska vi se, 172. Och det här tror jag har att göra med den här mänskligheten som är kvar igen. Each character begins with 1 to 3 convictions. Human, ja, exakt. Even after death. The specifies of these convictions are up to the player. They might reflect a religious code, a personal ethical core, a vampiric path, or just a thing the character does or balks or doing without ever really blah blah. Some example. Thou shall not kill. Kill only the unworthy, unbelievables. Alltså, det får man hitta på lite själv. Ja, det verkar så. Att det ska vara någon lite så här mänsklig grej som är kvar i en. En moral, typ. Kommer du ihåg hur många du skulle välja? En Jag till tre. glömde. Okej, ja, det är lite frivilligt alltså. Men det ska ju vara att man ska, alltså. Förråder du mig, då är det payback. Ja, det passar ju. Men vad står det? Vänta. Slavery is evil. Obey authority. My country right. None may control me. Den kan också vara bra. Den kanske, ja. None may control me. Never do drugs, huh? Thou shall not torture. The guilty must be punished. From each according to. Men nå med betray me and you will never be forgotten. Typ. Och du räcker ju med, som sagt, om det var 1 till 3. Ja, då har jag 2 på Ja. convictions och sen var det får jag välja en touchstone. Ja, jag tror du ska ha en per Ja, conviction. det står, ja. Eller
Ja. Och det är ju en människa som på något vis representerar den convictionen, vad jag förstått. Som är någon slags länk till mänskligheten. Jag såg ju den där videon du skickade när de spelade. Och den Venturen, han hade ju en son eller någonting som var människa. Som han brydde sig väldigt mycket om. För det, ja, det tänker Och jag det då. var ju en touchstone då. Ja, då ska jag ska ha en syster som jag älskar. Ja. Och så Assis. står det här då, if lost, the conviction is lost as well. Så om hon dör, säger vi, eller Ah, ja. då försvinner den convictionen också. Och jag tror att det kan vara bra att ha sådana här, för att det är det som gör den, det behåller mänskligheten. Ja. Och det verkar vara ett centralt tema i det här spelet, att inte bli det här rasande besten liksom. Och tappa sin mänsklighet helt. Ja. Fan, vad kul. Ja. A sister who is very dear to me. Ja. You're human, a human who looks exactly like someone you loved. A human. Ska jag ha dödat någon redan? Om du ska ha gjort det. Ja, för det står ju a human related, nej. Jo, related to someone you killed very early in your unlife. Someone you swore you didn't have to kill because you aren't a monster, not really. Someone you have come to recognize as a rare, decent. Fan, ska jag Jag är inte säker nu, men jag för mig att för att man ska kunna släcka sin törst helt så måste man döda. Ah, okej, okay. Då har Jag jag är inte helt säker, men jag för mig det. Och att ja. det kan gå att liksom suga blod och hålla sig, men till slut, vad jag förstått, så måste man döda den. För att liksom helt stilla törsten. Men jag ska kolla upp det där mer. Så att det är ju inte orimligt skulle jag säga om du har varit några månader att du har klarat Nej. dig från att Ja. inte ha dödat någon om du skulle vilja det. Eller Eller så har jag dödat en morsa Ja. och som liksom Det skulle ju kunna vara en sån Någon som här blev, touch då. ja, någon som blev föräldralös. Ja, alltså barnet. Och du får, alltså du får någon skuld kanske, Exakt. känsla och bryr dig om det här barnet väldigt mycket Exakt, då. att jag typ tittar till det ibland. Ja, och Men ser det till ska att den har det bra. ändå vara, inte jätteung, men typ så här 18-19 år. Ja. Ja, det är ju suveränt bra. Det där tyckte jag var. Det där är ju ett jättebra touchdown. Fan vad kul, holy Ja. shit. Men då har jag Touchstones Convictions. Vad stod det mer? Tenet, Chronicle Tenet. Tenet. Det vet jag inte vad jag ska välja, så. Vad sa du? Ah, det där tror jag är. Man kan välja, för Chronicle är ju själva storyn tror jag. Ah. Och man tänker sig, det finns något exempel här nere. Exempel, Karim and friends are setting up a Chronicle, an evergreen to aim for what they call Nordic Gothic. A very true to life, placing the generation and morality in focus. They have agreed on do not harm, act like a person, not a beast, and never gaze into the abyss. Så jag tror det är gemensamma kanske. Om man vill ha det. Okej. Och sen har de kommit överens om vad det innebär, alla de här då. Do not harm. Men jag vet inte, jag tror inte man behöver ha dem. Nej, Chronicle. då hoppar jag så länge.
Det står här, the troop should assemble a set of Chronicle tenants. Men det får vi alltså göra när alla har gjort sin karaktär, tror jag då. Ja. För att det ska ju alla vara med på. Ja. Då ska vi ja, se. Men då kan vi vänta med det. Ja. Select 1, 2, 3, create any an equal number of touchdowns. Det har gjort. Each. Ja, det har vi gjort. Set your humanity to 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sea of Time. To give the way to storyteller and other players. Decide if you're Coteria or Shy. Ja, men det får vi väl ta med de andra då, som sagt. Ja, är du tillbaka där på character creation, den ja, där svarta? Exakt, ja. Var det 149 eller något? I boken är det 137, 139 på pdf-sidan. Okej. Advantages, convictions, set your humanity 7, det var det du gjorde. Ja. Ja, och där, och Sea of Time. Decide if your coterie are... Ja. Men det ska man göra tillsammans med dig och de andra spelarna. Ja. För att de rekommenderar att man ska vara i samma. För att det inte ska bli obalanserat med hur starka ni är. Typ. Ja. Men att man kan ju om man vill ändra det. Och jag tänkte att gå ifrån den här lite... För att det här 14, 15, 16 generationen är Finnbloods. Och då är det helt andra regler som gäller. Och jag tycker då att 12 eller 13 generationen är där. För att då blir det normala regler. Ja, okej. Det är lite Finnbloods, då är det helt andra regler. De har inte samma disciplin som så. Och de är klanlösa också. Så att då måste man göra karaktärer som är Finnbloods. Okej. Men jag tycker att det där är, som det står i boken, the golden rule, there are no rules. Ja. Att köra vad som passar er liksom. Ja. Och då tycker jag vi kan ta bort det här att embrace within the last 15 years, att det är Finnbloods. Utan att du har ju några månader, men det är ändå en 12 eller 13 generation, tycker jag. Ja. För att det blir ju helt tokigt med reglerna annars med Finnbloods, tycker jag. Ja. Men sen om det är någon som vill göra en Finnbloods så går jag ju med på det. Och då får vi ändra lite bara. Men det spelar väl alltså, jag tror inte någon Nej, det... vill jag vara det. Alltså... Nej, jag tror inte heller det. Ja, men great costs. Ja, ja det är när man det är väl får när vi pickar. För det står ju att du börjar med viss. Så här till exempel om du är embrace mellan 17 och 80 så får du 35 poäng att spendera. Ja. Ja, de blir ju starkare ju längre de har levt då. Ja. Men sen står det ju typ inget. Nej, jag tror det är typ klar. Får man ju alltså läsa lite. Det är ju lite ändra, men... Ja. Så här ålder och sånt. Det står ju här biography på character sheeten på sida 2. Står det ju true age, date of birth. Det kan man ju, det fyller jag i sen. Ja. Och skickar till dig. Ja. Fan vad kul att göra en karaktär. Ja, jätteroligt Marianne, att få svara med. Ja, kul. Och det är bra med. För då lär jag mig lite själv här och försöker hjälpa de andra sen. Ja. Nej, det var jätteroligt. Ja, det här får jag fira jag... lite mer. Men det var svin. Jävligt bra karaktär, måste jag säga. Ja, tack. Väldigt tack. Genomtänkt. Ja. Det ska bli roligt som fan. Ja, det ska bli så kul att spela. Holy shit. Ja, vad kul.